Jag håller den. Står jag här med målvakten i eller 70, nummer 25, Patrik Jonsson. Hur känns det nu, Patrik, inför derbyt? Ja, det är kul. Det är ju detta man längtar efter. Ja, hur mycket skit har vi idag också? Ja, kan inte bli bättre. Fy fan vad gud. Telefon på Jonsson. Vi mötte Trollhättan sist, 2009. Ja. Vad tror vi om uttalet? Ja, samma som då. Givetvis. Och så hoppas vi att du får stå idag också. Det hoppas vi nog inte, va? Vi har till och med...